Robin Nilsson in mot Ludvigsson. Jättefint djupledsspel. Joel Nilsson tar upp fantastiskt inlägg efter backen. Bra löpning första stolpen, men vi måste prata om räddningen på han och den bedrövliga missen av Travalli. Hur blir det så här egentligen, Nordin? Hur blir det så här från Travalli? Vad beror det på som du ser det? Han kommer fel till bollen. Yes, bra inlägg. Och vart tar det vägen till Besara? Publiken ojtar på straff. Besara var på bollen först. Så kolla. Ingen straff tycker jag. Kropp. Han försöker lösa upp Göteborg på något sätt här nu för att komma in. Och där kommer skottet! Ja! Ser du Gustav Svensson går bort sig lite där, men jag har spelat med den här killen. Jag vet vad han har för kvalitet och skott är en av hans största kvaliteter. Och det här är bara sitt hemma där folk och njut. För det gör jag här uppe, Tommy. Wow, vilket mål. Perfekt cool. Bojanic. Ludvigsson släpper den till Joel Nilsson som kommer fel. Ja, en frispark som tar i huvudet på någon och dimper ner framför Joel Nilsson. Där jag tycker att Joel Nilsson har varit ganska okej. Ludvigsson och så kommer Paulsen! Ja, en serv som kommer i perfekt. Så kommer perfekt för Paulsen. Och i de där lägena är det inte många spelare allsvenska som är bättre. Emily varnade för Hammarbys fasta situationer. Den går faktiskt. Den tackar med Ludvigsson. Selmani vänder runt. Det är straff. Astrid Selmani. Första straffläggen. Det är andra straffen för Hammarby den här säsongen. Det går till så här när han får den med sig. Oj, det, ja, det är inget att snacka om. Det är bättre nu. Ja, det minsta möjliga marginal. Så lyckas Astrid Selmani rulla in den här bollen. Där ser vi där vi pratade om innan att Besara är tyvärr, jag skulle vilja att han var mer egoistisk vad han är, men det är en otroligt fin lagspelare som delar med sig i det här läget. För honom är det inte viktigt om han gör mål själv eller poängen, han delar med sig och ger bollen till Selmani. Ja, men det där är väl inget tyvärr just i det här fallet. I det här fallet var det väldigt, väldigt fint. 19-årige Josef Erabi och 21-årige Fredrik Hammar. Och nu får Paulsen en speciell hyllning. För även om det inte har varit officiellt, så vet alla.